Välkomna tillbaka. Igår så hade jag bjöd in professor Ulf Ellevik som är kemist och som har ägnat sig åt äckligt, nämligen snor och slem och andra sekret, för han vill väcka uppmärksamhet och dra till sig intresse till naturvetenskap. Och den här bilden visade vi då igår, där står jag tillsammans med honom. Och det här är då sperma, 40 liter. Nu råkade jag säga att det var under ett år. Och då får man pumpa på, kan jag säga. Men det var under en livstid, men det är ganska mycket ändå. Så han har sparat och kom hit i en taxi? Nej, jag kan nu avslöja att det var vatten med mjöl i. Okay. Ja, vi försökte efterlikna. Nej, han hade inte sparat. Det var olika försökspersoner. Han jobbar på någon sån här kemiland liksom, och så hade han det. Men hur känsliga är ni för andra människors lukter? Du satt och pratade om teatern, då kommer man ofta nära. Nej, men jag är super. Alltså, jag har sånt utpräglat så jag nästan lider av dem. Men man får ju skärpa sig. Jag menar, lite människa måste ju folk få lukta ändå. Men teater kan ju vara jobbigt. För då är man ju väldigt, väldigt nära varandra. Man ska in i någon armhåla med nosen och sådär. Och andas. Håller du andan då? Ja, jag kvävs, jag kräks. Men teatern löste det där ganska bra. För det var ett stort problem ett tag. Det har väl alltid varit folk som har luktat illa. Men vi hade ju en sjuksköterska anställd. Mm. Och då gick ärendet över till henne, för det där är ju hennes ärende egentligen. Så hon tog de här personerna, och vad hon sa, det vet jag inte, men det löste sig på det sättet. Mm-hmm. Och sen tog hon, på den tiden hade vi underbara grekiska städerskor som då var anställda av Dramaten, och de hade nylonrockar, det är ju inte bra. Nej. Så att då beställdes in nya bomullsrockar, och så pratade hon med dem att det är så gör man i Sverige och så vidare. Så det löste sig. Det finns ju alltid en lösning, men jag tror ju inte på att om man spelar tillsammans att man ska säga till sin med- eller motspelare att fan vad du luktar illa, hörru. Då blir man osams, utan man får nog låta någon annan lösa det. Men det är jättesvårt, för att jag på någon sån chefskurs som jag gick så fick man så olika uppdrag för att man skulle hålla så kallade svåra samtal. Och då fick jag en uppgift att jag skulle prata då med en medarbetare om att den just luktade illa och att det var ett problem för hela arbetsgruppen. Så att man skulle träna på hur man då skulle säga det. Gud vad svårt. Man känner verkligen att det är en integritetsgräns som man ska gå över. Mm. Och jättesvårt att säga det på ett sätt så det ska landa bra. Så att jag, har det hänt i verkligheten och liknande sen då? Jag tror, ja, men det finns ju också... För dig alltså? Att du har varit nej, jag, just svettsamtalet har jag inte behövt ha, tack och lov. Men det visar bara hur svårt det är. Så man blir väldigt nyfiken på vad den där sjuksköterskan egentligen sa. Ja, men jag tror att det är mycket enklare då. När man inte... Utan hon har ju ett yrke där hon ska tala om hygien. Och då, om hon kanske tog dem i grupp, allihop. Alla tjocka gubbar över 50. Det är ni som luktar illa för att komma in till mig nu. Ja, precis. Men det är ju något sorts tabu att man inte skulle tvätta sig och inte liksom sköta sig. Men hur tänker du med lukten? Nej, men jag tycker det här är ett jättespännande ämne. Är för att jag tycker kroppslukt, om man ska tänka på dejting och killar man träffar, så gillar jag kroppslukt. Det jag tycker är avtändande är killar som är livrädda för hur de luktar. Så här, nej, nu luktar jag kaffe. Vi kan inte kyssas nu. Så ska de springa och köpa tuggummi. Det är helt otroligt ohett. Och sen också så här, nej, vi kan inte ligga för då måste jag duscha först. Men man vill ju, eller att de är så intresserade av parfymer. Mm. Det är ju jätteohett. Jag vill ju inte hångla med någon som luktar så här, kom det garçon. Jag vill ju hångla med någon som luktar svett, för att jag gillar den personens svett. Så är det ju ofta att man passar ihop. Ja. Och passar man, då tycker man ju att den svetten är jättehet. Då vill man ju känna den kroppen. Mm. Inte så här någon jävla äcklig parfym för 3000 spänn från NK. Mm. För det tyder ju på någon så här eller en ängslig, rädd människa. Använder ni inte parfym överhuvudtaget? Jo, men det försvinner. Man får ju inte ha för mycket liksom. Nej, men det är jätteviktigt. Men jag tänker på, jag ska bara visa den här listan som han visade igår. Så det är ju som du sa, Åsa, som hade sett det här, att det är som en pågående fabrik i kroppen. Det här är under ett liv då. Svett 20 000 liter, snor och saliv 50, tårar 30 liter. Och öronvax, som var hans specialitet, 200 gram. Vaginalsekret 700 liter. Och sen är det bröstmjölk 600 liter, två barn. Talg som man har på huden bland annat och i håret 50 och sperma då 40 liter. Och det där med öronvax, varför han var så intresserad, att han sa att det är någonting med det som man inte riktigt vet ännu forskningsmässigt, den här konsistensen, men den är viktig. Man ska inte hålla på och peta för mycket örat.
i Japan och andra asiatiska länder så är det ett annat sorts vax. Jaha. Genetiskt. De är hårdare, så de sitter och pillar på varandra. Men vad, i öronen som en slags ömhetsbetygelse. Sånt är ju inte intressant i dating. Det är ju mer svett. Men och det gör de på sina dating. Nej, men det behöver inte bara vara dating, utan jag menar, man kan ju vara när man står på en buss och det står 25 så här och håller sig och man hamnar under så här. Det är inte kul, va? Men jag tycker det är intressant att det är det kulturellt, för att förr i världen luktade väl alla som de luktade. Mm. Men tänk hela det här. Nu håller vi på att dölja det med till och med sprayer i underlivet och sådär. Ja, men tänk hela så här, typ, jag minns 70-talet när man höll på att vara sig om sig och kring som man hade ätit vitlök eller inte. Och att, då minns jag också att man kunde reagera mycket mer på att folk luktade vitlök. Mm. Jag tycker jag har aldrig gott? Någon luktar säga det. Och jag känner inte heller att folk luktar vitlök. Nej. Är inte det lite konstigt? Jo. Nej, men det, jag tror att det här förändras. Det fanns ju ett sätt som kvinnor gjorde för att de la en nästuck i armhålan. Ja. Och sen svängde de den framför mannen som de skulle. Alltså att, ja, men det, vadå, det, som en raggningsgrej? En raggningsgrej, att det här är min doft. Mm. Och så blev det, hände det något. Mm. Ja. Nej, det låter inte som du går igång på det. Nej, det går inte jag igång på. Men jag kan förstå verkligen dina synpunkter, att om man träffar någon, inte behöver man vara neredränkt. Men stark. Men man kan ju förknippa, låt säga så här då, att man träffar en man som man blir väldigt förälskad i och man tänder på varann. Om han har ett stänk av en doft, han kanske har en gammal eau de cologne som sitter kvar, så kan man tända på det. I alla fall har det varit så för mig. Den doften har jag återvänt till i hela mitt liv med denna man. Va? Mm. Och jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad den heter. Aramis. Precis. Mm. Så jag gick och köpte den jämt, för jag ville att han skulle ha en dropp utav den jämt. Men så det kan man ju också tända på i samband. Även, men då är det väl mixen mycket. Han och den parfymen. Ja, men det är klart, det ska inte vara någon mycket. Det kan sen vara lite inte grann. Någon annan dofta den om man är ute någonstans. Mm. För det tycker man ju inte om. Men det viktiga är att man inte... Man måste ha självförtroende. Mm. Man kan inte gå och skämmas liksom. Så här, oj, luktar jag nu? Då, alltså, det är det som är så ohett. Det tycker jag man ser bland unga människor, att det finns en sån rädsla för det, att vara det. Det är sorgligt. Ja. Fast man luktar ju sämre när man blir äldre, tyvärr. Alltså man får vara mera noggrann med sin hygien ju äldre man blir. Vem har sagt det? Det har jag sagt. Jag är äldre och jag lever med en som äldre. Men jag är det en det. Föreställning om att det är vad som är luktar illa och inte luktar illa? Nej, men jag tror aldrig att jag har luktat svett tidigare. Det är klart att jag, men nu märker jag att jag gör det snabbare. Alltså jag är äldre, jag får duscha, alltså jag får vara mer noggrann. Va? Mm. Eller också kände jag det inte för, jag vet inte. Men jag tror att man ska vara mer noggrann när man blir äldre. Och med kläder och allting, att det sätter sig på ett annat sätt. Man börjar lukta lik helt enkelt. Och andra sidan tonåringar, där kan vi snacka om några som inte luktar så fräscht jämt. Där är ju bara som så här, hormonexplosion. Ja, men det är ju en liten period där när man inte kan vara i närheten av dem riktigt. Men det är väl tonåringar och gamlingar. Men det är intressant, de verkar inte märka det själva. Nej. Det är ju också en sak att det där strumpen och alltihopa det är. Nej, men det är väl när de övergår från att ha de där lite rosiga barnkropparna som inte luktar någonting till när de blir tonåringar och inte riktigt fattar att de måste liksom ta hand om sin hygien. Men det där du är med om när man dejtar och att det är någon som försöker dölja och hela tiden springer och hämtar. Nej, men det är väl jätteohett. Vad säger du då? Du som är så outspoken. Ja, gud. Nej, men då säger jag säger alltid bara, jag har 3 barn, jag har sett allt. Jag bara, barnen har spytt i mitt ansikte. Alltså, sådär. Så luktar Ja, men jag är bara liksom, du kan inte hålla på så inför en 3-barnsmamma. Men hur reagerar din dejt då? För det måste ju vara rätt befriande med någon Nej, som det är väl ännu mer att gå till NK och köpa parfym. Eller tuggum. Det är ett väldigt bra att prata om, för det är nästan aldrig så i en sån situation att man pratar om det. Nej, men exakt. Nej, men det är just, man gillar ju någon. Då är det ju, man skiter väl om han har druckit kaffe. Liksom. Ja. Det är så avtändande. Liksom. Ja, jag skulle heller aldrig göra det just då. Men sen är det klart att det finns väl andra som man inte tänder på som kan lukta jävligt illa. Då är det ju... Men då, då blir det ju... Men hur arga jag än är på min man, så tycker jag konstigt nog aldrig att han luktar illa. Nej. Nej. Det tycker jag också är intressant. Jag tror man väljer varandra också, utifrån
att man accepterar. Nej, jag känner aldrig det heller faktiskt. Mm. Nej. Och det är ju bra. Mm. Det är kanske ett bra tecken när man börjar tycka det. Ja, exakt. Och då är det ju svetten man vill åt. Ja, men gillar man personen så är det ju det. Då funkar nej, man ju ihop. Det och då jag ska också, man inte jag kan bort. Säga ibland, gud, nu måste jag gå och duscha innan jag tycker jag luktar så. Det luktar aldrig illa. Så. Ja. Det tycker jag är så gulligt. Det är ju samma, det är ju världens kärleksförklaring. Ja, det är klart att jag gör. Men det är ju, ja, man har vant sig vid varandras dofter. Hörrni, bra, roligt alltid med er. Och ni kan gå in och titta på den här slotten vi hade igår. Den ligger på TV4 Play för den är väldigt rolig och lärorik faktiskt. Mm. Tack, vi ses nästa vecka. Tack, tack.